vårt favoritspöke är tillbaka. Lilla spöket Laban. Han är inte som andra spöken, för han är rädd för mörker. Det finns ju inget att vara rädd för. Lyktgubbar, domherrar och monster. Vad kul! Kul! Följ med på äventyren på slottet, fyllda av bus och läskigheter. Hjälp! Möt kungafamiljen och hela Labans spökfamilj. Missa inte årets spökfilm. Lilla spöket Laban, biopremiär 11 oktober. Hej, hej, välkomna Lasse Persson, Elsa Fröslin och Cecilia Forsberg. Lasse är regissör och ni är producenter. Och det var lite speciellt med den här filmen då, när de här höstpresentationerna, vi har pratat och tjatat om det här 20 år sedan. Men 2006 så fick Laban, och jag tror att det var den första film som inte var av långfilmslängd som fick vara med, för vi tyckte att det var så viktigt med de här filmerna för uppväxande släktet. Och det var ju en jättesuccé, men sen har det liksom inte hänt så mycket på en massa år. Vem av er, Elsa eller Cecilia, hur kommer det sig att ni har blåst liv nu igen i Laban? Ja, det här projektet har funnits på Art & Bob i flera år faktiskt, och har utvecklats av många fantastiska människor. Och sen så för ungefär 1,5 år sedan nu så kom vi på projektet och kände att nu måste vi få igång det och få det stående. Så då tog vi ett omtag och tittade på hur vi skulle kunna jobba tillsammans med Slugger, Lasse och kreatör för att få det här till det projektet vi vill lyfta. Så att förra året då så tog vi våran, satsade vi liksom och körde. Och Lasse, när det har gått så lång tid ändå som från 2006, hur har du gjort för att uppdatera historierna och själva figuren? Precis. Alltså, det här har ju hänt något nytt här i de här filmen. Och det är dels de här gamla filmerna, nummer ett. Det mesta är nytt, men inte jag och inte manusförfattarna, för de är de samma. Men alltså det som det nytaget är till exempel lillprinsessan Busan, och hon har inte haft någon stor roll i de andra filmerna som vi gjorde. En annan jättestor skillnad är att det här är en lyxigare film. Märker man på slottet också, det finns liksom mycket mer gångar, det är liksom mer utforskat, hela den där biten med scenografin och så. Så det är lyxigare, men det är inte det viktigaste, utan det viktigaste är helt enkelt berättelserna. Ja, precis. Jag kan lägga till att vi har försökt att jobba jättemycket med animationen och berättelserna, att de ska kännas familjära. Så att det här inte bara ska vara ett slott och en kunglig familj, utan det ska vara även en barnfamilj. Så man ska känna igen sig mycket i karaktärerna när man är en vanlig svennefamilj, som många barnfamiljer är där ute. Eller alla är, eller helt enkelt. Och sen så har vi lagt till röster till alla karaktärer, och det har inte gjort tidigare. Så att vi gick igenom en castingprocess för att identifiera hur de här låter, eftersom tidigare har Marie Lundqvist gjort det väldigt professionellt. Men nu har vi då valt att ge alla en varsin egen röst, och det har varit väldigt kul. Precis, och sen så har vi också musiken. Jag tror att jag står lite för målgruppsanalysen i den här filmen. Jag har testat ganska mycket olika saker på min 2- och 6-åring. Och vi hade lite musik och fick dem lyssna. Och då så sa min 6-åring om Magnus Börjessons musik. Så, mamma, den ska vi ha, sa 5- eller 6-åringen. Och 2-åringen började dansa vilt. Och jag tror att vi har ju skapat en Laban-låt också. Som vi själva känner i alla fall en riktig banger. Absolut. Ja, härligt att höra. Och nu ska vi också säga att Laban har ju funnits med i kanske alla våras liv. Alltså första boken kom 1965, och Inger och Lasse Sandberg, liksom figuren, så hittade de på 1958 till ett av sina barn då. Och vi ska också säga att Inger Sandberg gick bort förra året också, så att det här är väl också som en hyllning till henne. Eller ja, båda två. Tack så jättemycket. Och premiär som sagt 11 oktober. Precis, och vi värmer ju verkligen upp då inför Lasse Majas publiken och Äkta skräck. Ja. Eftersom det här också är lite Halloween. Just det, precis. Läskigt men snällt. Eller läskigt och snällt.
Toppen, tack så mycket. Och, ja.